Inte det språket, tack. Vi ska också på matten. Men... romantiskt. Ja, om man vill vara med någon som tror att han äger en. Så... okej att han har varit värsta player, men det kan liksom förändras av kärlek. This is nuts! This is fucking nuts! Becky! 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 Vi är rädda på riktigt. Det är svåra flyger över liksom ihop. Eller vadå var det fel? Nej. Det var för Lucian. Och nu tycker jag den här Lucian och hennes tärnor ska gå och rita i rithuset. Så är det redan? Men gud, trilla. Åh, oh, fy fan. Tack, samma. Tio på ditt eget ansikte. Va? Din tur. Jag vet inte. Vad fan? Det beror på hur man är. Det finns det oäkta. Kan vara fodvärd åt mig och följa med och assa på typ tävlingar och sånt. Ja, vill. Jag behöver också någon som assar. Nej, det är bättre än den one I got. Ingenting, typ. Okej, jag viskar ditt namn om natten. Jag skriker ditt namn om dagen. Högt över husen det klinga och hörs över hela stan. Men du sover så djupt om natten. Fyda på vem det är, så vi kan gå tillsammans på balen. Nej, men alltså ärligt, fuck ärligt. Gud, vad det är. Hallå, Fredrika, är det ingen? Jag fattar inte. Det är liksom så här, det är väl ändå idén med att göra. Jag ser vad jag ska göra, jag kan inte ha det. Du är fortfarande full, eller? Att hälsa på drottningen, inga förnamn. Ursäkta. Det är alltså... oh my god. Ert rum är ju värsta skvallarrum. Nej, men snälla, alla vill vara rum. Vilket rum?